Hur vaknar man upp till sin sanna natur som människa? De allra flesta moderna människor har noll kontakt med sin sanna inre mänskliga natur. Den moderna människan lever fullständigt i det yttre livet och har noll koll på vad som händer i det inre livet. Det inre livet flyr hon ifrån dygnet runt, året runt med hjälp av olika begär, prestationer och social status. Men det finns ingen tradition i vårt västerländska samhälle att lära ut till befolkningen hur man lär känna sin inre sanna natur som människa. Så det är inte så konstigt att det är så här. Istället så lever den moderna människan i sina tankar från morgon till kväll. Att bara leva utifrån sina tankar ställer till med mycket problem. Negativ självbild, mycket rädslor, dålig självkänsla, dåligt självförtroende eller självhat. Men det kan vara precis tvärtom också. Man kan ha en uppblåst, grandios, narcissistisk självbild som är lite bättre än alla andra, lite mer andlig än alla andra. Båda de här självbilderna handlar uteslutande om att man lever i sitt ego. När man lever i sitt ego så lever man och tror på alla dessa tankar, bilder, fantasier, tankehistorier som hjärnan ger oss hela tiden från morgon till sen kväll. Det kommer hundratals olika små historier i vårt sinne om vem vi är, vem andra är, vad livet är. När man tror på en tanke om vem man är så lever man i sitt ego. Problemet är att den moderna människan tror på alla dessa olika tankar som kommer ifrån sinnet som sanna. Och det gör att man lider. Eller så har man en uppblåst narcissistisk självbild och då är det oftast andra människor som får lida för den personens narcissistiska självupptagenhet. Den moderna människan lever som i en Hollywoodfilm uppe i sitt huvud där de spelar huvudrollen i sin egna film. Antingen är det en bra eller en dålig huvudroll. Båda är egots produktion. Men frågan är, hur får man kontakt med sin inre sanna mänskliga natur? Jo, först handlar det om att studera hur sitt egna sinne, ego och hur ditt inre liv fungerar. Sedan får man olika meditationsverktyg för att lära sig observera sitt inre liv. Men vad är vårt inre liv? Vår inre mänskliga natur är att vi människor består av tre processer i grova drag. En tankeprocess, en känslomässig process och en fysisk process. De här tre inre processerna är vad som utgör oss människor i grunden. Och bakom de här tre processerna så finns vårt sanna jag, vårt medvetna jag. När man lär sig meditation så lär man sig att observera sitt inre liv. Och vad är det man observerar? Jo, man observerar sina tankar, sina hundratals olika tankehistorier som kommer hela tiden i huvudet utan att tro på dem. Och man lär sig att observera sina känslor, att stanna kvar i sina känslor, att inte fly ifrån sina känslor. Och man lär sig att observera sina fysiska förnimmelser i kroppen. Och allting det här utan att reagera, värdera och döma det som man upplever. Samtidigt man lär sig att observera sina tre inre processer så övar man upp förmågan att ta kontrollen över sina tre inre processer. Om man inte har kontroll över sina tre inre processer, ja, då är det dina tre inre processer som kontrollerar dig och det betyder oftast bara lidande. Vår sanna inre mänskliga natur är att tankar, känslor och fysiska förnimmelser uppstår och försvinner hela tiden. Det finns inget fast och permanent inom oss. Allt är bara en evig ström av ständigt pågående processer. Och det är den här processen som man lär sig att observera inom sig själv. Då utvecklar man verklig sann inre visdom. Resultatet av att man lär sig få kontakt med sitt sanna jag och sin inre natur är att man börjar odla mera inre frid, lycka och harmoni. Förr behövde vi stimuli, vi behövde något begär utifrån för att bli lyckliga. Nu odlar vi själva vår egna inre lycka inom oss själva. Vi har blivit självförsörjande av vår egna inre lycka. Saken är den att ditt sanna inre medvetna jag och lyckan är något du är i grunden som människa. Så det är ingenting vi ska lägga till oss själva, utan det handlar mer om att plocka bort något.
Och vad är det vi ska plocka bort? Jo, det är våra tankar och vårt ego som blockerar oss ifrån att uppleva vem vi verkligen är som människor. Om du är intresserad av att få kontakt med ditt sanna inre medvetna jag och din sanna inre natur, så skriver jag om det i min nya bok Meditation på ren svenska. Eller om du vill gå någon av mina kurser i meditation på min hemsida insiktsmeditation.com. Att leva mera utifrån sitt sanna jag är en helt annan grej än att leva i sitt ego som bara står för rädslor, otrygghet, drama och konflikter. Och kom ihåg det här som rinnande vatten. Att du blir inte lycklig av dina egna tankar. Du blir verkligt lycklig när du lär dig att observera dina egna tankar.